Hej allihopa! jag är hemma hos Josse nu för jag ska sova här och ja, Josse is here. Nej men, så jag är inte så van att ha såna här på mig. För det är inte så bra ljud på hennes dator eller något. Så jag känner mig lite Josse nu och jag ville bara säga en snabb sak. Att jag och Josefin här, Jossantal 60, prenumererar på hennes kanal. Vi har gjort en YouTube-kanal ihop och det, nej, blir inte alls glada. Det är inte beauty. Det är när vi lagar så här nyttig och vegetarisk mat eftersom hon är vegetarian. Fast alltså, vi kommer mest baka och sånt och laga mat. Så liksom i bak så behöver man ju inte vara vegetarisk precis. Eftersom att man har ju inte typ skinka i bak, typ i, ungefär man bakar liksom. Bulla bara ligger i lite skinka liksom. Men i alla fall, och den kanalen heter My Food is Healthy och det betyder mitt så det vårat då, eller min mat är nyttig och vi ska bara nyttja saker för vi tycker det är mycket roligare att göra det för det är lite mer speciellt och det är bra så här, för hälsan och så. Väldigt så kanal. Så ni, snälla, snälla kan ni prenumerera på den för att den har typ bara en prenumerant och det är Vandivalen XD. Hon och Vendelas kanal. Så vi vill gärna ha många prenumeranter och så är det, jag ska också prenumerera på den och hon också. Fast det har hon gjort typ. Men för vi vill verkligen att det ska gå bra för den eftersom även om ni inte gillar mat så kan ni ändå prenumerera. Men vi kommer inte göra så många, alltså vi kommer inte typ göra videos varje dag eller så. Vi kommer bara göra lite mer redigerade videos och sånt. Men snälla, subscribe på den kanalen. Men jag kommer skriva den här nere och här uppe i rubriken. Så, ha det bra, hejdå. Det kan vara lite hackigt förresten för vi spelar in direkt på YouTube men skit hit. Hejdå.